En stjärnbeströdd fasad mötte skådespelarna i den nya serien Wallander-filmer, där den första av dem, Hämnden, premiärvisades i Ystad. Och Christer Henriksson har fått nya motspelare som åklagaren Lena Endre och polisaspiranterna Ninja Sanjani och Sverre Gudnason. Och en för kvällen förkyld Christer Henriksson gör en rollfigur som delvis skiljer sig från tidigare Wallander-filmer. Det är mycket nya komponenter i det som skiljer sig från de övriga filmerna. Det är ju också delvis en helt ny casting i de här andra Wallander-filmerna. Och det innebär ju väldigt mycket för filmerna. Och dessutom så är det ju nya förutsättningar även för Wallander, att han bor inte på Mariagatan, han har flyttat till ett hus på landet, att han har skaffat sig en hund. Och han har bestämt sig för att försöka leva en sista vår. Han är 60 och han vill förändra saker och ting. Och det tycker jag är väldigt... jag tycker det är positivt. Jag tycker det är härligt att han tänker så. Att han vill förändra sitt liv. Du behöver inte tröttna på Wallander. Nej, det gör jag inte så tillvida. Eftersom nu sker ju något nytt med Wallander. Så länge han är under utveckling så kan jag inte tröttna på honom. Men så länge han blir någon slags ikon och bara är det han är, då hade jag nog kunnat tröttna på honom. Det här med deckargenren, är det någonting som du är familjär med sedan tidigare? Nej, det är det inte. Det är en helt ny genre. Så att det är lite spännande. Och... Ställer du några speciella krav att det ska vara spännande? Ja, men det är ju klippningen och manuskriptet och intrigen som är. Det är ingenting jag kan spela i scenerna, utan det är utanför min ram så att säga. Men de är jättespännande och jättemycket fina manuskript faktiskt. I vimmelpubliken bland skumpa och snacks fanns också en av de gamla Idol-jurymedlemmarna. Kan du bara ge ett litet kort juryomdöme om Wallander-filmer än generellt? Jag tycker att vi har blivit väldigt bra på att göra den här typen av vad ska man säga, blandning av action och gammal hederlig så att säga Sherlock Holmes. Så jag tycker det är mycket bra, mycket mycket bra. Hur många Wallander-filmer har du sett? Ja, det kommer jag inte ihåg. Jan Troell, skulle du kunna tänka dig att regissera en Wallander-film? Om de betalar bra, kanske.